OK、 やってもらおう。じゃあですか、はい、vi är under skolan någonsin. Jaha. Jag kan knäppa dem, fast det är varmt. Magic the Gathering. Jag måste säga att kan gå här. Det känns ju lite Västerås trevligt-aktigt också. Definitivt. Det känns jättemysigt där. Kommer säkert kunna sätta oss och käka någonstans efter min tävling. Om vi vill. Så de här restaurangerna verkar ju vara lite folk på det där. Där borta verkar vara helt tomt. Frågan är om det är för att det är dyrt eller för att det är dåligt. Ja, nej. Och de här kanske folk är på för att det är turistkväll. Honda. Ja, ja, absolut. Det är skitsnyggt bakifrån. Ja, jag gjorde det för att jag behövde knäcka. Jag skojar. Aj. Ja, förlåt. Det var bakom ryggen på mig. Där är det. En till? Nej. Jo. Den. Alla skolkurser. Och folk skiter i det.